hur fint är det inte här i Mittlandsskogen? Oj, nu blir det en snabb vändning. Det är så fint här. Vi är alltså i Mittlandsskogen, precis bakom Rella Sport och Fritid. Så kan man gå upp i skogen, bakom affären där. Och bara njuta, njuta, njuta och ha hundarna lösa. Helt fantastiskt. Alltså jag är helt förälskad i Mittlandsskogen nu. Åh, det är så fint här. Jag har aldrig varit här borta. Titta, en liten stenmur bara. Går man igenom den här. Hundarna kan väl lösa som sagt. Ja, det är mysigt här, Dora. Första gången vi är på bio! Efter en månad nu så har blåmärket blivit nästan borta. Det är lite kvar. Och så här ser ärret ut efter en månad. Nu har jag inte vågat ta bort det här precis. Men... Vill du ta bort allt nu? Nej. Nu har det gått en månad och det är andra gången jag är på gymmet i massagefåtöljen. Jag börjar kunna gå på lite mindre korta utflykter med kryckorna. Jag har fortfarande rollatorerna hemma. Men det är framsteg. Jag kan sitta i soffan och... Oj, nu skakar det lite här för att det blir lite knådning på ryggen. Men jag ser framstegen. Det har gått en månad och det går åt rätt håll. Så, nu har jag börjat plocka ur grejer här från frysen, för vårt frysfack ser inte så roligt ut. Så att det här ska vi fixa och städa, och den här var inte så trevlig, det är massa choklad här. Så den ska jag också städa, eller vi. Sen är lite grejer kvar här som inte behöver kylas. Så det får vara, och där ska det städas. Det var inte så fräscht, så det här kommer bli bra att ta bort. Till nästa resa. Och kolla vad mycket frost här. Det ligger massa frost i det här. Bland grejerna. Och mycket grejer vi hade i vår frys. En hel hink. En överfull hink alltså. Ja, nu gjorde jag så här. Jag satte på 14 grader också. För att det är så himla... Vad heter det? Det är så rått här inne nu. Och så när jag ska göra frysen också. Så tänker jag, eftersom vi ändå står på el så kan jag få in lite värme här så kommer det frostas av fortare. Titta så bra, nu har det hänt grejer här. Nu kan jag börja torka ur lite. Det blir mycket is blir det. Men det är inte färdigt än, för det sitter fast en massa is på väggen där inne. Så lite kvar. Och sen det här bruna, det var... En gång så hade jag en Cola Zero här inne som jag glömde bort. Så den exploderade sen. Då hade vi Cola Zero i hela frysfacket. Kolla, det här är det roligaste tycker jag. Och så kan man ta en hel bit så här. Titta, ja, jag fick en hel bit. Yes, jag fick också en hel bit. Den är lilla Doris. Så gullig. Hej Doris. Ska du vara i frysen? Nej, jag ska inte vara i frysen heller. Nu är det färdigt. Det gick ju jättefort att göra rent här. Titta vad fint det blev. Det är så torrt och fint här nu. Ingen is. Det gick mycket fortare än en vanlig frys förstås. För den var ju så liten. Fast den är ju ändå ganska stor. Vi får plats med mycket. Den här hinken var ju helt överfull till exempel. Med grejer. Nu är det massa is där. Eftersom vi ska använda Gullis Rullis
nu inom snar framtid så satt jag på 10 grader här nu. Så den inte går ner mer. Så det är ju skönt. Nu är det 15 här inne, så nu är det väldigt behagligt här inne. Men så den inte börjar bli jättekall och sådär. Lilla gullan. Rullen. Nu ska vi på utflykt. Men jag åker nu på med kryckorna. Så vi ska på utflykt till Halltorps hage. Och jag ska gå lite på spången med kryckorna för att kunna se någonting annat. Här kommer en liten husbil också. Yay! Och hundarna härjar som vanligt i gröna bilen. Men det är ju tur att de inte gör det i gullarullan, kan vi konstatera i alla fall. Så det går framåt med rehab, operationsrehab. Nu är vi på utflykt i Halltorps hage. Så man ska se lite härliga höstfärger, även om det är lite mulet och dimmigt idag, så blir det ändå lite höstkänsla. Så är det. Det gäller ju att njuta av de här färgerna innan de försvinner bort. Här finns så många stigar att välja på. Det är stövelstigen och ängstigen och grodstigen och jag vet inte allt. Och den här spången är 400 meter. Den klarar jag nog inte av idag, men kanske lite längre fram. Det är ett väldigt fint naturreservat här i Halltorp, Ekerum på Öland. Här finns också en ljudguide och det finns på 15 olika platser runt om i naturreservatet. Så kan man liksom rikta mobilen där mot QR-koden och så lyssnar man på 15 olika informationspunkter då, om man vill det. Men jag brukar ju filma så då kan inte jag lyssna samtidigt. Ja, jag tycker verkligen om det här. Men sen förhoppningsvis så jag är ju inte lika beroende av spångar, men det är otroligt bra att det finns både för rullstolsburna och nyhandikappade och ja, de som har svårt att gå i skog och mark. Eller har tjusiga skor på sig. Galleri och titta på. En månad och tre dagar, sa hon. Nu pratar vi mun på varandra. Jag hörde inte att du sa. Hur kändes det då? Känns bra. Jag ska gå till grinden. Åsa går där, men hon har inte sett oss. Hon har inte sett oss än. Hon kommer här nu. Och det går inte fort för henne. Det är bra att hon tränar. Jag vinkar med kryckan. Ja. Och där står bilen. Och vi är instängda i staket. Så vi måste gå upp där för att kunna gå ut. Ser du mamma där?
Just, där är mamma som du längtat efter, tittade efter. Där är hon. Nu kommer vi till en jättestor väg. Det var så himla fint här. Alltså en skogsväg. Men så stor. I Halltorps hage är vi. Så fint. Efter 5 veckor rehab ska vi äntligen få åka ut med Gullarullan. Det ska bli så underbart. Nu ska hon sätta på batteriet. Och sen ska vi ställa på. Och så ska vi stänga av radion som alltid sätts på. Nähä, gjorde ni inte det nu? Konstigt. Hoppas det startar nu då. Ja, det får vi verkligen hoppas. Mm. Det är en månad sedan jag laddade batteriet. Typ. Då håller vi tummarna denna oktoberdag. Det var ju sitt, det var nära. Det var det verkligen. Så att nu måste vi nog köra lite. Stäng av allt som går, nu är här så inne. Nu får vi köra ett extra ärevarv ner till hamnen, tror jag. Sitta lite där med. Ja, du ska väl ställa på henne med? Ja, exakt. Ska jag göra det. Mm. För nu är hon ju igång i alla fall. Det är jobbigt när det blir sådär. Ja, verkligen. Nej, nu måste vi köra. Vi går fram med 2. Mm. Nej, där hade vi tur, annars hade det blivit krångligt. Men nu blev det inte det. Så nu ska vi ut med Gullarullan och jag hoppas att jag kommer upp i sängen ikväll. Det återstår att se. Allt kommer på film. Häng med! Här är det ombyggnationer på Rella. Det ska breddas väg här och alla håll och kanter. Och det skadar ju inte. Och här är det också ombyggnationer. Nya vägar i Rella. Det händer grejer på Öland. Men det är klart, när det kommer så mycket människor på sommaren så är det ju bra att det breddas lite här och var. Blir det extra mycket här till Rella-paviljongen här också. Nu är ordningen återställd. Jag kommer in och ut i husbilen. Jag kan röra mig. Jag har kryckorna med mig. Återstår att se som sagt hur det går med kvällen. Men jag känner att det är på god väg. Jättehärligt. Det har gått lite i skogen. Klarar kanske 100 meter nu med kryckorna. Så jag får lägga på lite efterhand och så får jag vila och återhämta mig. Men jag har hopp. Det känns jättebra. Det känns som att det jobbigaste är bakom mig nu. När det gäller den här knäledsoperationen. Så det är skönt. Här är den största hunden som har kommit på besök. En African Rhodesian Ridgeback. Som heter Nicky. Hej Nicky. De har varit ute på långpromenad nu.
Nicky, du får ju titta upp. Men Nicky tror jag skulle bli svårt att få rum här. Det skulle nog behövas en Morello till Nicky. Ja, stor... kan ligga i hundbädden. Mm. Och här är Johanna som är matte till Nicky. Lite upptäckte jag en list här på golvet. Och det är ju inte bra med lösa grejer. För då vet man ju att den har lossnat någonstans. Och då sa Johanna att... Det här är alltså listen som min säng ska vara på. Så det här var inte så bra. För den här listen behöver jag ha för att bordsskivan ska ligga mot. Och den helt plötsligt så var den bara loss. Jag vet inte hur det kommer sig. Den har inte varit loss förut. Så nu måste den skrivas fast. Så jag kan sova här i natt. Ja, annars går det ju inte. Då får vi åka hem då. Då får vi åka hem då. Ja. Ja, kolla. Det här är ju bara något klister som den har suttit fast på med. Mm. Kanske klistret som har lossnat då. Vi får se då om det går att skruva dit. Jag kanske kan få bort den. Det är bra med olika verktyg. Är kvällen räddad nu? Jag tror det. Jag tror jag kan göra min säng i natt. Eller ikväll. I natt lär det inte bli jotta, men känner oss rätt. Ja, vad bra. Rätt. Då så, klappat och klart, klappat och klart. Känns... Korvdags! Kycklingkorv! Vad gott! Ja! Mer protein i. Det är så mysigt att vi är ute äntligen. Eller hur? Vi står i skogen i natt. Mm. Favoritplatsen. Mm. Så mysigt. Mm. Jättemysigt. Mm. Så här ser det ut. Och solen skiner. Mm. Så är det en bil här just nu. Och den kommer åka sen. För de är bara ute och går. Och solen reflekterar i glaset så vackert. Och Dora. Mysigt. Dora vaktar. Dora. Hej, det gulligt. Nu vill Eva i bilen bara för... Nu är det bröstpress här i Rellas utegym. Det är ganska tungt alltså. Ja, hur mycket är det då? Stenar. Stenar. Två stycken stora stenar. Mm. Vad var det här? Stocklyft. Stocklyft. Ja. Det var inte så jobbigt. Men man kan lägga på stenar. Mm. Det är väl benen mest, kanske? Det är ben. Ja. Så. Och här var det axelpressingen. Starta med vikten strax ovanför axelhöjd. Axelhöjd där. Ja, vilket bra gym. Mm-hmm. Känns ju. Ja. Undrar om det är olika. Ja, den här är mycket tyngre såklart. Ja, verkligen. Olika vikter. Ja, och den här är mycket lättare. Ja. Mm. Jag tog med, eller passar bra för mig. Mm. Och det här med chins, men det kan inte jag. Låga chins? Jaha, låga chins kan jag ju. Lättare variant av vanliga. Det kan. Så man kan välja att stå
Vi håller den händerna. Så. Så om det är lite jobbigare, då kan man göra sådana. Mm. Men vill man inte ha så jobbiga så kan man göra sådana. Mm. Perfekt. Och det klarade jag ju allt på. Ja, bra jobbat! Tack. Här kanske vi får höra en uggla jaga i natt. Det är värsta, största, typ en meter stora holken. Spännande. Open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind. Så fridfullt här och tyst. Sakta men säkert, va? Ja. Det är lite svårare att gå i terräng. Mm, men det är bra för dina muskler. Ja. Och balansen. Jo. Man får vara uppmärksam. Mm. Ja, det får du gå. Nu blir du trött sen. Mm. Vi spelar 500 eller något. Ja. Så, hups, nu kan inte jag bädda. För det jobbet jag gjorde förut. Inser nu att jag gjorde fel. Jag satte ju skenan så. Men då går det inte för att då hamnar bordet här. Här nere typ. Och kanten är ju här. Så den här sitter åt fel håll. Så jag måste vända på den här och skruvarna ska liksom vara där. Och den här skenan ska vara här istället. Så nu får jag göra om och göra rätt. Så vi kan sova i natt. Här jobbar jag på. Lite extra arbete innan läggdags har väl ingen något dåligt av, eller? Nej, när man gör fel så får man göra om och göra rätt. Ja, så är det. Och här är några som verkligen kan sova. Så där, nu fick jag sätta nya hål till skruvarna för att den lossnade ju bara. Men nu ser ni att det blir skillnad, nu är den uppåt och skruvarna neråt. Så nu kommer jag kunna haka på den där, för nu sitter den bra här. Sitter bra. Här är min tjej som är väldigt trött. Så det här äventyret ute i skogen tog lite krafter på damen i fråga. Är du trött, älskling? Ja, jag vill gå och lägga. Jag förstår jag det. Ja, nej, du orkar inte mer. Nu är du snart färdig. Mm. Nu ska den skadeskjutna fågeln upp i sin säng för första gången. Och säg till om jag behöver hjälpa dig då. Oj, nej men gud vad snyggt. Va? Det var jättesnyggt ju, du kunde ju. Kan jag sova så här? Ja, så där kan du ju sova. Högläge ska du ju ha. Hur ska jag komma hit då? Det gör du. Du får precis sätta dig och hålla på lite. Ja. Så. Smidig som ett kylskåp. Snyggt. Godnatt då. Så gott. Hej älsklingar. Spring ni efter mig. Duktiga. Det blev en redig promenad i hela skogen. Vi gick lite tokigt tror jag. Och sen skulle vi ta oss upp för den här. Det är jättebrant här. Det där är nere i branten. Men nu är vi uppe. Nu är vi på väg mot Gullanrullan igen. Och hem till mamma Ås så vi kan bädda upp. Men den här skogen är ju helt magisk. Som alla skogar i och för sig. Jag älskar alla skogar. Så där ja, nu känner jag igen mig igen. Jag känner igen branten, men nu känner jag också igen där borta i minneslunden. Det är som en mur där, det är gravar där inne och så är det en minneslund på andra sidan. Härligt, då kommer vi från det här hållet nu. Kul! Så, nu ska jag visa här. Här är en liten stig. Här är branten, ner. Och här är den här stora graven och minneslunden bredvid. Det vita, det är gulligt.